Hej, välkomna till NHL 23. I första streamen så, ja, spelar vi 6 matcher tror jag. Det gick lite sisådär. Ja, vi vann mot Luleå, förlorade mot Malmö, vann mot Leksand, vann mot Timrå, förlorade mot Oskarshamn och övertidsvinst mot Örebro. Ja, kanske inte var så illa. Men vi ligger framme i alla fall i tabellen och ja, idag är det dags att köra lite fler matcher helt enkelt. Så vi börjar med en match mot LHC, Linköping Hockey Club. Det är alltid speciella matcher mot Linköping, så är det ju. Så här ska bli kul. Vi får se hur det går. Är det Hjalmarsson där? Ja, det är nog. Han ser ganska lik ut, liksom sig själv så. Det är inte så vanligt i SHL, men ja, det visar väl lite vilken typ av spelare vi har att göra med där. När man har sitt eget ansikte i NHL, då vet man. Nej, men LHC, de är luriga. De kan förlora 10 raka matcher, så möter de HV och då vinner de. Vi ska försöka stänga ner dem. Vi ska försöka vinna framförallt. Hemmaplan. Ja, vi ska aldrig förlora hemifrån, så är det ju. Härligt, det här härligt av Hjalmarsson där. Vi vet inte om de kommer till någonting. Det blir klart, men vi har ju Avgö i mål, så det är ju ingen större fara. Vi ska se om vi kan vinna tekning här. Det är ganska viktig tekning i egen zon. Jajamän, vi vinner. Ska vi se. Skicka ner djupt. Pettersson får jobba. Ja, trycker till lite grann där. Men ja, tar ju pucken. Men det där var inte så jättebra av Hjalmarsson. Det kan bli kontring istället. Men oj, oj, oj. Han höll på att slinka in där. Jag säger ju det. De är inte lyckliga, de här LHC. Ska bara fixa ljudet lite grann. Så där. Kom igen nu, Mili. Jajamän, det är klart han vinner. Så vi ska hitta på här nu. Det var en liten dålig passning av Pettersson. Det var inte mål. En till dålig passning av Pettersson. Och du är här. Tredje gången gilt med Pettersson. Jajamän, ja. Dumt där ändå faktiskt. Nu gäller det att inte göra sådana där indianare framförallt. Farligt. Du får inte ut pucken i zonen. Inte ut pucken. Ja, här blir det mål. Stubre kan ha dansaren. Det var nära. Åh, Mattisson virar runt och aj. Play blown dead. Let's get the call. That's an easy one, James. That's a trip every time. Teden åker ut. Teden ut. Ja, nej, det är Linköpings man advantage here will take to the ice for the first time tonight. Critical time in the game here. The top rank power play in the league gets their first opportunity to break this tie. Det måste vi förbättra den statistiken. Ja, det är ju inte. Han åkte igenom målet där med. Vi måste vara lite mer bestämda, helt enkelt. Linköpings on the board. They lead it 1-0. I can't believe this game's gonna end 1-0. So that first goal gives you a head start into what I hope is a pretty offensive game. Andra kedjan kan hitta på Nettinen. Är det tredje kedjan här med Mattsson och grabbar? Oh, styrning av Nettinen där. Kunde gått, men Högberg, han är väldigt bra. Det är smålagt.
More than half the period has expired. Linköping's up 1-0. Men Alexander kunde få HV 71's got it and they're on the attack. Torpeden skickar iväg ett skott, men... Jönköping's got the puck along the boards. With possession along the wall. Lehtinen åker runt. Nettinen serverar Mattsson nästan, men inte riktigt fram. Feeds the puck to end. Oj. Fires it on net. Bekymmer, bekymmer. Jönköping's got the puck along the wall. Eller? Ja då. Torp. Looking for space inside the D zone. Lehtinen tar sig förbi Lehtinen. Aj, jag missade någonting. Han på andra stolpen där ju. Det där var en sån här last resort-passning. Kul att se. Jag passade inte Lindbäck, men jag tog inte fram. Nu ska vi se här vad vi ska hitta på. Det var vad de ska hitta på snarare. Oh, Lindbäck får tag i den, men kunde sluta dåligt där. Ja, där var han som lyfte klubban. Nej, ingen jättebra period av oss, men ja, det kan vara bli bättre. Så är det. Sen är det inte så att de hade, ja, visst, de har sju skott, men det är inte så att de dominerar så som helst. Det är ganska, ganska öppen match, men nu kör vi. Full fart. The second stanza is underway as the puck is dropped. Let's go. Ray, we have a moment. Give me a sense of what you made of that first period. HV71's looking to overcome that slow start. They just didn't have it early. And by the time the lake started to come around, they were chasing the game. The second period gives them a new opportunity. Pass back to the point. Jag hittar den på. Takes a shot. Bra räddning. Comes up with a stop. Aj, aj, aj. Så får man inte göra. They score! Ja, det var dåligt där och han borde inte passat ut dem. Det var... Linköping's got an insurance marker here. They now lead by two in the second. Don't back off, though. Keep pushing ahead. Play the game in the offensive half of the ice. Taken by Hjalmarsson. Så ser vi vad Mili hittar på. Pucken Pettersson får den istället. Pettersson drar iväg i skott, men... Där är tätt. It's a good thing he does because you haven't mentioned his name and I don't know how long the play has been at the other end of the ice forever. Lots of time left in this period. Linköping's got a two-goal lead. They'd love to build on it. Gets control of the puck here in his own end. Ja, ja. And now he tries to get it across to Ratti. Kom igen då. Here's a chance! And he gets just enough of it to keep it out from the back of the net. Kom igen nu. Så ja. Spelar vi pepp här. Aj, dålig pass. Viktig brytning av målvakten. Det är Mili. Skicka ner. Official blows the play dead as the puck goes out of bounds. Här vi... Det är inte på hugget. Plenty of playing time left in this frame. 2-0 is the score. Vigno. Kom igen nu, vinna tekningen nu då. Ja då, han var i kroppen. Kedeby, den här stucken. Gänger till Ledja. Ledja prövar skott. Han har ett fint skott för Ledja. I alla fall IRL. Se om vi kan utnyttja det här med kanske. Vigno nu. Bra fart, Vigno. Han blir nästan flippa där, men... Håller sig på benen, Vigno. Vigno får nästan läsa pucken. Oj. Det hade kunnat bli farligt där. Handles the pass. Mattinson trycker till. Jönköping's got it behind the net. Hedenby. Ah, får inte vägen till Vigno här. Craig Shearer i Linköping, just ja. Han har spelat i HV faktiskt. Och rögglar med det. Ah, ja, Hedenby. Vad ska ni ta på? Hedenby. In med pucken till Lenz, men... Kommer fram. Där, ja, härligt. Till den blir bara pucken. Martinsson till Ledja. Pröva skott. Styrning där, va? Det gott. Kom igen nu. Där, ja. Hoppa. Hoppa till Lehtinen, men det blir inte mål. Hur vet jag inte riktigt. Väldigt nära. Men vi har inte riktigt den här marginalen med oss riktigt.
Mattsson får sin smäll, det kunde man nästan ha varit. Linköping's got to hold him against the wall. Here's a blast! Stop with ease! The play continues, he makes a save but keeps it alive as the puck's in the corner. Nu är de farliga här. Handles the bang pass along the board. Nu är de på hugget. Stop by the goaltender getting a piece of that one. Det skulle få. Andra perioden och då är det 3-0. Han är ingen bra matchör. Inte alls. Fyra skott har vi. Hemmaplan. Det är alldeles för dåligt. Nej, det är inte bra. Vi måste... 40 minutes down, still another 20 to go here in this one. Join us for period number 3 next. Welcome back to EA Sports. Ajemen. The final frame looms here as the official set to drop the puck on period number 3. It's been a total mismatch here as we get underway for the third. Let's see if anything changes. Ray, with two periods in the books, what are your thoughts on the game to this point? HV71's been a step slow almost all game. They haven't had the puck very much. They're losing. If that's going to change, they've got to get the puck and hold on to it much more. Pucken. Slides it back to the blue line. Bödker. And he takes the dip. Emili! Oh, a save by Hober! Hans. Now he looked up to the roof after that one. He thought he had room. The goaltender makes the stop. Oj. Shot. De får inte tag i den där. Nej. Oj, vilken räddning. Dunderräddning. Tycker jag, eller hakning, eller vad var det någonting var det? Tycker jag. Härligt av André här. Vi gnår nu. Upp till Bödker. Vilken är djupt. André får tag på den. Huge steal in his own end. Hade ingen chans att komma fram den passningen. Streaking through center, they go on the attack. Sends it in front. Oj, vilken räddning igen. That great opportunity there. Kom igen nu. Takes the feed. Moves it to Vigno. Lentz. Gains the zone from the right. HV71's got the puck against Åker. The half wall. Hittar kanske Vigno, men det kommer inte fram. The victim of a slash of the official contact. We've got a penalty coming up. There's the whistle. Let's get the official decision. Sometimes the sound your stick makes on the other guy's equipment is what sets the signal off. That's a slashing penalty. Play resumes here as he wins the draw inside the offensive zone. With the stop. Steps up with the block. Till Aledja. Nu kan du gå undan. Ledja! Tänker jag att nu blir det kanske farligt. Vill sig själv. Ja, det löser sig. Lindbäckerna och plockar upp pucken. Skickar ner den bara. Bakom målet. Nu är vi tre man bakom linjen nästan. Här kommer Mili. Mili. Här är ingenting där. Det finns ingenting att hitta. Ja, det blir ingen tackling där, tyvärr. Little's got it in the offensive zone. En tackling. Moves with the puck at the corner. Lindbäck också. Härligt. Oh, what a chance, and it goes sideways. Ah, det var inte meningen. Quick feed to Maxwell. Here's a shot. Han tar den också. Han tar den. Billings carries the puck in his own zone. Så smart kanske. Oh, and he tracks it. Så smart. The offensive end. From out of nowhere. What a stop. Det tjänar ju inte det här, alltså. 3-0. Det är ju inte... Power play set to roll on as the centers get ready for the face-off. Vi borde göra några mål. Kom igen nu. De har 42 sekunder kvar powerplayet, men... HV71's got a hold of the puck. Vad säger jag? Man kan göra ett boxspel, va? Beautiful feed up ahead from the right wing side. Kan man ha en sån? Stor och stark. Hansen's got the puck. Stays with it. Den får inte riktigt med sig pucken. Jo då, nu har han den. Jumping's got a hold of the puck now. Mattensson får pucken nu. Skicka tillbaka som vi har en sån. Ingen offside där, inte. Hansson. Looking to make something happen in the offensive zone. Hansson är stark. Can't catch up to the pass. Linköping's got possession of the puck. Tillbaka pucken, nästan. Puck scooped up by Russell. I don't believe the coaches are going to be too worried about this. Härligt, upp igen. Upp på Hansson igen, nu går undan. Hansson, kom igen, Terenby, gör inte mål! Hur är det möjligt? Jag vet inte. From the neutral zone now.
From the right wing he moves into the middle. Inte det här, så. Here's a short pass to Hanekkainen. Det här är en skum match. Denied by the goaltender. Att vi är väl inte perfekta i defensiven liksom. Men hur gör vi inte mål? Det är skumt. Upp. Aj, jag såg inte. Åh, det är mål! Tedeby smällde dit den. Det där var en sån där lyre i NLCD, tror jag. Visar de inte ens repris på den? Var det självmål? Eller vad sa han? Own goal? Det är väl Teden som går på den, eller? Ja, det är ett självmål här ju. Men ja, okej, så Teden försöker. Han slänger sig där på... Men ja, det är väl Tedens klubba, eller? Är inte det? Hur zoomar man in så? Ja, jag vet inte vad jag tycker om den. Han fick ju målet i alla fall. Ja, ja. Äh, snyggt. Det var precis vad vi behövde. 4 minuter kvar. Klart, det är ju jättemycket tid man... Ska vi kunna göra 2 mål? Trava ett skott där av Nettinen. Inte. Jag hade väl hoppats på en blockering, men det blev inte. Ja, ja, om man kan göra 2 minuter kvar. Oj, det är snabbt här nu. Mattsson. Foppa har ganska mycket yta att gå på här nu. Foppa. Nettinen. Nettinen. Mattsson! Vilka chanser vi har. Det vill sig inte riktigt. And they're going to go off for a line change after sending the puck in. Tänk målvakten nu. Takes the feed ahead from the left side. Ja, det är lugnt, det löser sig. Eller? Ja då, ja, vi krigar åt oss den pucken. Torp. Ah, dålig pass. Linköping's got it in their own zone. Ja, nu är det. Oj, det var inte så smart kanske. Ja, jag får nu 4 rätt då. Det är inte mål för tidigare. It doesn't matter how it goes in the net. You get the score. It's always a fun deal. Oh, nej, det var inte så kul här, men... And gets a little boost to come up with the puck from off the wing with both centers tied up. Linköping's got a hold of the puck. Ett tröstmål, men... Jag vet inte hur stor chans vi har på det. Ja, oh, inte när man gör sådär. Inte när man gör så. Spel i alla fall ett tag. Nej, jag tror inte det blir någon mer mål. Hopp. Det var inte snabbt. Nej, 4-1. Vi är inte riktigt med. Kan du sänka speluret och höja ditt så man hör vad du säger? Hör man inte vad jag säger? Det var ju dumt. Det får jag kolla på. Okej, så det blir lite dumt här nu. Jag simulerade, eller jag spelade Rögle-matchen, men streamen kraschade typ, eller streamen, ja, den fastnade, eller bilden fastnade, men inte rösten, ja, jättekonstigt. Men jag fick simulera Rögle-matchen och vi vann den 5-3, så, ja, jag vet inte, det känns lite dumt, men, ja, skitsamma, det blev tydligen en vinst där, så vi kör vidare med Brynäs. Jeff. Precis. Brynäs hemma, ja. Nej, men det är alltid kul. Det är ju ett klassikerlag liksom, så alltid kul att möta dem. Hoppas man hör mig nu. Ja, det gör man. Förhoppningsvis. Mm, Brynäs, det var ju de HV vann mot i SM-finalen där 2017. Det var också de man åkte ur mot. 4 år senare kanske det var. Så man kan säga att det har varit några heta möten mellan de här två lagen. Men vi ska väl se till att det blir ett minst lika hett möte nu här idag. Kom igen nu. Jag har ju fans över hela landet på Brynäs, så det är alltid kul när de kommer på besök. Det blir ju som, ja, det är, arenan är lite delad så att säga. Men ja, vi ska se till att rätt del av publiken får jubla idag. Nu kommer Bödker till Mili och det är mål! Ja. Får de jubla, HV-fansen. När Andy Mili gör 1-0. Andra minuten bara. Ja, det är så enkelt. Bödker kommer fri där och är bara att servera Mili.
Ja. Det var precis vad vi behövde. Faktiskt. Då ska vi se vad vi ska hitta på nu. Första linan är fortfarande inne faktiskt. Men de kanske börjar bli lite trötta nu, jag vet inte. Det har gått 4 minuter i matchen. Oj, oj, oj. Det var ingen dålig chans. Nu ska vi se här. Ah, jag trodde Budke gick hårdare på den. Hinner vi den kanske? Ja då, Millie vinner den. Millie. Ja, vi behåller den inom laget i alla fall. Typ. Jo då. Ja, ah, det var inte meningen. Det var till Pettersson egentligen. Oh, Hjalmarssons klubba jobbar på där, men oj, det där var inte bra. Det där kunde gått illa. Väldigt illa. Ja, ja, Bödker. Han kör på med sin skridskåkning som han kanske inte borde ha egentligen, men skitsamma. Det här är ett spel. Oh, den är inte helt dum, den passningen. Han stod där, Bödker. Härligt av Martinsson som får tag i den. Det kommer Lenz. Lenz med rätt bra fart. Åker in, har med sig Vigno. Tedemi skjuter, men Lindbäck, ja. Är det där utvisning? Varför blåste han av? Kanske var någon skada eller någonting. Jag vet inte. Jag hoppas att motståndarna vinner, skriver Sovjetunionen. Ja, det hoppas inte jag, men man får ju heja på vilka man vill. Såklart. Oj, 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 oj. Ah, vi måste vara mer resoluta där framför eget mål. Får inte gå till så här. La Legia. Okej, Nettinen tekar. Så ja. Härligt. Upp till Foppa. Mattsson. Mattsson vrider och vänder. Mattsson får med sig pucken och den går till Foppa, men han får inte träff på den. Det var nära. Oj, vilken brytning. Oj, vilken brytning igen. Och nu kommer Mattsson. Kan det bli friläge? Ja, kanske inte riktigt. Men vi får pucken i alla fall. Mattsson ner till Martinsson, men den går inte fram riktigt. Ja, ja, vi har full kontroll på matchen skulle jag säga. Hittills. Oh, så kommer Kinnvall och drar iväg ett skott. Kunde blivit 1-1 där. Martinsson till Nettinen. Fint spel nu. Väldigt fint. Här kommer Nettinen. Han har inte med sig några dock, så han får lugna ner spelet lite. Vi skickar upp den här faktiskt. Till Hansson. Och Nettinen får iväg ett skott. Ett till skott, men Lindbäck tar den. Ja. Ja, men jag gillar det jag ser den här perioden. Vi har bara 60% passnings... procent, men vad gör det när man leder 1-0? Ajaj, nu kommer de här. Men vi hänger väl med. Oj, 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 det där var tur att han nöp den, Ortio. När han släppte retur där så skulle det varit kvitterat. Kommer Torp med 7 sekunder kvar. Torp till Wessel, till Lindbäck som skjuter, men wow. Lindbäck tar Lindbäcks skott. Det var lite spännande. Vi får en tekning i alla fall här, men ja, 2,4 sekunder kvar. Det hinner inte hända jättemycket. Eller? Oh, Torp får iväg skott faktiskt, men det är helt ofarligt. Nej, men jag gillar det sedan den perioden. Vi är mycket bättre än vi var i förra matchen där. Eller ja, ni såg inte förra matchen, men eller förra matchen vann jag ju, men spelade ju knappt någonting. Jag tänker på Linköpings matchen, där var vi ju riktigt usla. Nej, det ser stabilt ut. Men det är klart, det är 2 perioder kvar. Så är det ju. Man kan inte ta ut något för tidigt. Jag ska hitta på, de är ganska täta i mitt sån här Brynäs, men vi får inte iväg någon till rätt spelare där. Men kan få tag i den ändå. Oj, oj, oj. Vad händer? Får tag i den i alla fall. Det kommer Mili. Ganska bra yta att gå på här nu, Mili. Han har skridskorna där, ja. Precis. Mili. Får inte iväg skottet. Bödker. Jag håller pucken.
in med den framför mål, men den går inte fram till rätt adress. Hjalmarsson trycker till, det gillar vi att se. Hjalmarsson upp till Pettersson. Ganska stängt här faktiskt. Ja, tvingas göra sådär. Ja, de är täta i mittzon, det får man ändå säga, men måste lösa det på ett bättre sätt. Men titta, han Lindeback eller Lindbäck. Han kan faktiskt heta Lindeback. Det är möjligt. Och Bönke täcker skott, det gillar vi att se. Nu ska vi se vad Mille hittar på. Skicka ner den bara. Kan vi få tillbaka den kanske? Inte riktigt. Inte än i alla fall. Oh, farligt. Farligt! Men Ortio är där. Nej, helt ofarliga är de inte, Brynäs. De hade kunnat kvittera faktiskt. De hade ju stoppskott innan, så helt ofarliga har de inte varit. Bra där, Vigneault. Upp till Lenz. Och så in framför mål sökte jag få in den här, men dålig utvisning. Onödig offensiv zon. Ja, det där är slarvigt. Men vi får se, vi kanske klarar ett boxplay för en gångs skull. 70% hade vi nu, innan hade vi 60 eller någonting, tror jag. Så ja, det har varit lite bättre nu kanske. Vi har väl inte haft så jättemånga boxplays egentligen. Jo, det har vi visst förresten. En match var det ju nästan bara boxplay. Oj, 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 oj! Nu är det farligt här. Bra där, Hjalmarsson! Nej, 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 måste få ut dem! Så, ja. Okej, nu kommer de igen. Kommer de igen? Oj, Hansson trycker till. Och Hjalmarsson skickar ut den. Ja, det är så fint. Det är vackert. Good communication. They talk to each other. They're in the right spot. They just clear it down the ice. Scott's not going to escape the bruise tonight. De kommer inte igenom. Offside till och med. Ja, nej, det går inte jättebra för dem. Eller så är det vi som gör det svårt kanske. Kan ju vara så. Mattsson tekar. Han vinner den faktiskt. Och Torp skickar ut. Ja, men det är ju klockrent. Det är så här man ska spela boxplay. Det är, ja, förra matchen försökte jag ju, ja, göra mål i boxplay. Och då öppnar man ju upp ytor bakåt. Det är självklart. Bra där av Mattsson. Aj, det där var inte lika bra. Men vi... Oj, oj, oj. Nej, nej, nej. Oh, bra där. Nej, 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 han kommer förbi. Farligt. Mattsson trycker till och vi får ut den ur zonen. Viktigt. Bra där, ja. Han får tag i den ändå. Bra, nej, men vi måste få. Vi har ingen flyt. Så, ja. Nej, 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 indianare. Wow. Woho, vad nära. Oj, vad nära. Och det är ju hönsgård här inne nu. Så, Lenz. Bra där. Upp. Måste få till något här nu. Får ni en djupt i alla fall. Usch. Och Foppa tacklar också. Inte varje dag man ser. Boom, oj. Aj. Vi löser det fint i alla fall. Upp med pucken nu. Mattsson. Behåller den och ger den till Foppa, men den går inte fram riktigt. En minut kvar nu av andra perioden. Kan vi hålla tätt? Han får nästan med sig den. 6 sekunder kvar. Så inte ändå så mycket mer kanske. Eller ja, vi har... Nej. Ja, ett skott i alla fall. Mm.
vad ska man säga, inte lika bra period som förra kanske, men nej, de har fått lite mer skott nu. Men ja, vi håller dem på utsidan. Typ, inte riktigt. De har haft ganska bra länge faktiskt, men ja, de har inte gjort mål i alla fall. Det är ju positivt. Bra där, Mili. Den får vi tag i. Härligt. Ah, det går inte fram där. Smart tänkt kanske. Ah, ja. Oh, så ja. Hjalmarsson. Budker. Kommer förbi. Hjalmarsson söker skjuta, men kanske inte det han är bäst på. André. Budker. Ja, ah, försökte få in den där, men ville inte riktigt. Bra där av André. Ah, vi får inte tag i honom och då blir utvisning. Oj! Han har den. Ja, det var nästan en nödvändig utvisning där. Det kunde... Det känns som att han hade blivit fri annars, eller? Kan man se repris på den? Jag vet inte. Okej, nej, den var ganska dålig egentligen, för han var redan... Ja, skitsamma. Det är bara att klara de här 2 minuterna nu. Inga konstigheter. Så ja. Nu ser ut. Ska vi se om vi kan stänga ner dem i mittzon. Ja, inte riktigt, men vi får ut pucken i alla fall. Ganska dåligt powerplay av dem, måste jag säga. Varför det? Kommer de göra mål nu? Känner jag. Rodin drar med pucken och Billings skickar undan för tredje gången. Ja, får inte vägna riktigt. Inte så långt i alla fall. Bra där. Och så ut. Ja, men det är klockrent. Det är klockrent. Torp ska nog inte åka med upp där. Vi behöver han i defensiven här, känner jag. Oj. Oj. Och bra där, Artio. Han nyper han. Han nyper han. Nej, vad gör jag? Aj. Bra där. Så. Och så ut. Klockrent. Bara 30 sekunder kvar nu. Och vi vinner pucken igen. Fast de vinner tillbaka den. Bra där. Oh, bra, bra. Och så ut. Perfekt. Just a few seconds remaining here with this man advantage. Can they get something going? Och där är vi fulltaliga. John Kupin's killed the penalty. Well, there are times you look for your power play at the very least to gain a little momentum. Kan det bli en 1-0 vinst här? Det är inte så säkert liksom, men åh, oh, nej. Ja, det löser sig ändå, det är inte så farligt. Kunde blivit kontring där ju. Oh! Bort med pucken. Va? Ta nu ut mig på den. Ja, ah, den kändes tveksam, men ja, vi får ju ta det liksom. Vi gör ju inte det lätt för oss. Aj, jag är helt fri där nere ju. Det ska han inte få vara. Oh, Mattsson! Kan det bli friläge? Har han farten? Jajamän, det har han. Oj, det är mål! Kaptenen sätter dit den. Short-handed goal, som det kallas. Få in den på backhand där. Ja, det är fint. Det är fint. Och välbehövligt också. Det kändes som att de har pressat rätt hårt här nu ett tag. Men ifall de har powerplay så... De kan lika gärna göra ett mål här nu också, så gäller att vi är vaksamma nu här. Inte släppa till något så dumt. Oj! La Ledja! Få ut den ur zon åtminstone. Oj! Ohohoho! Kanske kan åka här nu med Tedenby. Skicka ner. Ja, det går till Mattsson. Får inte tag i den. Oj! Mattsson igen. Han har inte den här farten riktigt, men
Han innan hade han det ju. Det kan ha varit backarna som var trötta också. Vet man ju inte. Kanske hade varit inne nästan en minut eller något. Jag vet, nej, det hade de inte alls förresten. Powerplay hade precis börjat. Oj. Ah, där kom det. 2-1. Mm. Såg den komma där, men jag hann inte i tid där. Nej. Bergman reducerar. Mm, 10 minuter kvar. Nu är vi fulltaliga åtminstone, så det är ju lite skönt. Hjalmarsson. Ja, det går upp till Pettersson faktiskt. Till Mili och så tillbaka till Böttger som inte är mål. Okej. Okay. Mili. Till Pettersson. Åh, oh, den ligger där ju. Den ligger fast nu har han. Ja. Ja, vi är nära men inte riktigt där riktigt så, men ja, det kommer. 9-22 i skott. Mm, jo då. Inte tag i den pucken tyvärr. Får vi se till att jobba hårt defensivt. Ajajajaj. Oh, det är André som täcker den tror jag. Han kanske har tagit den ändå, Artio, men kom igen nu. Hjalmarsson är lite ute och cyklar, men osh, en klitackling. Den var rätt clean faktiskt. Och den går fram till Pettersson. Ah, han går på backhand som Mats har gjort innan, men den var med på målvakten. Ajajajaj. Han är utvisning på Brynäs. Det gillar vi. Hoppa. Martinsson till Nettinen. Prövade ett skott med Mili, men det var egentligen menat för André där, om man ska vara helt ärlig, men ja, skitsamma. Okej, powerplay för första gången i matchen. Ska vi kunna utnyttja den här frågan? In i teckningen i alla fall. Hoppa, dra väg i skott. Hoppa igen. Laleggia. Över på Lenz. Laleggia igen. Forsberg. Oh, vi får in den framför mål där, men ajajaj. Det där var inte så bra. Ja, ja, vi löste det. Ajajajajaj. Är det en slashing? Ja, det är det. Ajajaj. Inte bra. Mm. Det där är synd. Det är skitsamma. Det är bara en minut kvar matchen, men det är klart ska de få in ett mål nu. Då får de ju powerplay förlängningen. Så vi får ta det försiktigt. André. Upp på Vigno här nu. Ajajaj, tappar pucken där. Åh, oh, det var ju på. Skicka ut Tedenby där. Ajajaj. Oh, bra räddning. Viktig räddning. Tom kasse nu i Brynäs. Hjalmarsson. Upp till Vigno. Nej, den går inte fram. 22 sekunder kvar, den går upp i deras zon nu. Ah. Kom igen nu. 11 sekunder kvar, nej. Inte nu! Inte nu! Är det utvisning? Ah. 6 sekunder kvar. Mm. Det kan ha kostat oss matchen det här nu, men kom igen Nettinen, du måste vinna den här. Aj, aj. Oh, viktig räddning. Så. Läskig match alltså. Men vi vinner till slut. Ja, den satt långt inne alltså. Mm. Viktig vinst. 26 skott hade de, vet. Ja, det är starkt av oss. Och klarade. Hade kanske inte domaren med oss där i sista perioden, men det har man inte alltid. Det gäller att kunna spela ändå. Ja, är viktigt. Viktigt. Vi ligger femma fortfarande, men ja, det är jämnt där uppe i toppen, jag menar.
Är det Timrå som leder? Ja. Och Brynäs, de var ju bra ju. 20 poäng. Skellefteå, vad låg de då? Skellefteå, ja, de måste ligga långt ner här. Men ja, nej, det är aldrig lätt att spela. Vänta, var Lens? Var han skadad? Det märkte jag inte. Jonathan Davidsson hoppar in här, fast han spelade inte. Skumt. Vi sätter in Lens i alla fall. In med det. Så. Det borde väl funka, va? Jajamän. Nej, men Skellefteå, de är all... Alltså, ja, de är tuffa. De har ju de här, de har ju den här kedjan. Möller och... Vad heter de mer? Lindström. Nej, det är ju... Oskar Möller, Joakim Lindström och... Någon mer har de ju. Det är den där landslagskedjan. Sen har de ju, jag menar, de är alltid bra, Skellefteå. Så det kommer bli tufft där, men vi har hemmaplan. Så jag ser inte varför vi inte skulle kunna vinna. Hallå, Bäverfantast. Välkommen till streamen. Ja. Nu ska vi se hur det ska gå här. Men där har vi dem ju. Möller, Lindholm och Jonsson. Ja, jag vet inte. De har rört om lite i kedjan här, tror jag. Men nu kommer Mili direkt här. Oj, Mili. Mili! Oh, vilken chans direkt i matchen. Det hade varit någonting. Bra där av Pettersson som spelar fysiskt. Upp till André. Backen. Aj, aj, aj. Farligt, men vi är med på noterna i alla fall. Okej, boom. Ingen vidare tackling, men behövdes inte heller. Så ja, farlig passning, men gick fram i alla fall. Bödker. Ja, ah, det var svårt där. Väldigt tätt här borta. Ja, ja. Vi behåller pucken inom laget i alla fall, det är viktigt. Ballar till mig själv där, jag vet inte riktigt. Jag försökte få iväg den till André, men skitsamma. Nu kommer Tedenby. Han har fart, Tedenby. Tedenby skjuter, men nej, vill inte riktigt. Han har ju den här farten, Tedenby. Det är en speciell spelare, alltså. Nu ska vi se. Vigno tar sig förbi också. Och skjuter, men jag kanske borde passat där. Kändes som att han var rätt fri där, Lens. Aj, aj. Lens täcker den och Artio får tag på den i alla fall lite grann. Viktigt. Hjalmarsson upp till Aledja. Ah, han är offside. Ja. Den passningen skulle kommit lite tidigare där. Jag vet inte, tveka lite. Men 0-0 i alla fall. Halva perioden spelad. Laledja. Inte iväg passningen, men där kommer den till Mattsson. Aj, aj, aj. Uff, den är tuff, den smällen. Nettinen. Aj, bryter klubban på. Ah, det var den andra klubban. Ja, det var Skellefteå-klubban. Nu ska vi se. Ah, Foppa får nästan tag i den. Ska vi se här. Ah! Vad, han åker. Är det Möller? Jag tror det. Kommer Mattsson. Mattsson, kaptenen. Till Foppa var tanken, men gick inte fram. Synd. Oj. Vingel är också bra, ja, just det. Men där sätter vi stopp för honom. Upp till Nettinen där, lite farligt, men det funkade. Det kommer Foppa. Vilken är djupt. Det var ingen där dock. Nettinen får hämta den. Aj, aj. Mm. Den var lite onödig att ta faktiskt. Av Lindbäck. Ja. Två minuter kvar av perioden. Och det lär ju bli 2 minuter boxplay då. Men vi ska försöka klara det. Aj, aj. Förlora teckningen. Usch, han nyper den Artio, men ska kunna få iväg den, va? Så. Får vi lite tid att gå. Kommer Jonsson. Så ja.
Aj. Upp. Där ja. Vigneault. Kommer igenom. Vigneault. Åh, oh, vilken ful tackling. Mm. Vi ska se nu vad vi ska hitta på. Vi sätter lite press här nu i boxplay. Nu spelar smart ju. Det kan inte vara jättesmart att göra sådär. Jag vet inte. Så ja. Och så ut. Perfekt. 38 sekunder kvar ungefär. Härligt. Burger. Ja, vi kan hålla lite i pucken, varför inte? Aj, aj, aj. Okej, det var därför man inte skulle göra det. Nu ska vi se, vi gör sådär. Och så, ah. Dåligt, dåligt. Oh, nej, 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 nej. Oj, vilken räddning han gör. Vilken räddning. Nu blir han fri där uppe, va? Där ja. Lindbäck är fri. Lindbäck. Ge mål! Vilket mål vi gör. Oj. Ja, det är inte varje dag det händer. Direkt från utvisning på sätt. Upp och sätt den krysset. Ja, det var väl inte riktigt krysset, men... Men... Nej, det är en speciell känsla att göra mål sådär på det viset. Det måste jag säga. 6 sekunder kvar också. Ja, wow. Ja. Ja, men vi spelar bra där, tycker jag. Höll dem... Ja, nej, men vi löste det fint. De hade mer skott, men... Vad gör det? Vad gör det när man leder? Eller hur? Kom igen då. Så ja. Hjalmarsson. Till André. Ska se vad vi kan hitta på här. Inte helt lätt. Där kanske till Pettersson. Han har med sig Mili. Ah, får väg ett skott där, men lite dålig vinkel. Ja. Vi ligger på direkt här i andra perioden. Det är det man vill se. Förlorat Ekingen, men får tag i pucken ändå faktiskt. Pettersson. Tillbaka till André. Tillbaka till Pettersson. Mili. Behåller pucken faktiskt. Ah! Försökte få iväg den tillbaka till Pettersson där, men... Det var svårt. Oj! Så ja. Nej, vi får inte tag i den ändå. Ah, men han lyfter ju min klubba där. Interference. Jag ska inte mycket om den. Om det blir en interferens där faktiskt. Nu ska vi se. Upp dit kanske till Mili. Han har fart på rören. Ah, men den passningen var inte så smart. Oh, Tedenby. Tedenby behåller pucken. Ta sig förbi. Ta sig förbi. Tedenby. Tedenby skjuter mål! Vilket solomål av Tedenby. Oj. Ah, nu är det islossning här ju. Säger jag när det är 2-0. Nej, men... Oh, wow. Egentligen är det ju hela... När vi vinner pucken där och behåller pucken. Och så åker vi upp och... Bam! Ja, det är fint. Det är fint. Kommer du att spela något Skylanders-spel på kanalen? Fråga Spyro. Ja, du. Skylanders... Nej, jag tror faktiskt inte det. Jag har aldrig spelat Skylanders egentligen. Så, jag tror inte att det kommer hända tyvärr. Ja, nu ska vi se. Tedenby, oj, Tedenby igen! Tedenby! Oh, tänk om han har ut mål igen där. Vi får inte behålla den riktigt här. Då gäller det att jobba hemåt här nu. Härligt, Tedenby. Han är on a roll. Eller han är on fire kan man också säga. Kom han igen. Han har inte riktigt samma fart nu längre. Han är trött nu, tror jag. Men ja, när han är pigg, då är han otroligt farlig. Bra där av Lentz. Han är stark. Oj, ja, det funkar. Ledger.
till Martinsson. Upp till Mattsson. Nu kan det gå undan. Vi har med oss Nettinen där borta, men åh, han får inte träff på honom. Synd. Den är väl Mattsson först på, va? Jajamän, men vi får inte behålla den tyvärr. Ja. Kom igen nu, Billins. Han är inte... Jag tror vi kommer få göra oss av med Billins snart faktiskt. Jag känner att han är lite seg typ. Han är, ja. Oj. Nu ska vi se här. Oj, vad händer? Vad händer med Billins? Farligt. Ja, men det är lite likadant IRL faktiskt. Han håller inte riktigt för SHL längre. Tyvärr. Han har spelat väldigt många år i SHL, men... Nej, han... Han håller helt enkelt inte längre. Tyvärr. Styrning där, men... Det blev aldrig riktigt farligt. Nej, så jag tror jag kommer få göra av mig med honom, men... Vem vet, vi kanske får in någon riktigt bra back där. Finns ju några... På marknaden, jag har kollat lite. Det finns Matt Donovan till exempel, spelat i Frölunda. Även i HV faktiskt, när HV åkte ur. Så finns det Stefan Elliott, också spelat i Frölunda och HV. Så det finns lite alternativ. Helt klart. Men får vi se vad det blir. Nu ska vi se här, Mili, ta sig in här, Mili! Oj. Oj, men det händer grejer när första linan in här, det är Max. Jag är ganska nöjd med första kedjan, faktiskt. Oj. Aj. Farligt. Han går inte fram riktigt där. Aj, nu blir det farligt. Farligt skott. Vi löser det i alla fall, nu kommer Bödker. Ganska bra yta att gå på. Bödker till Pettersson, men den går inte fram. Pettersson bort till Bödker. Och så Vigneault som får ett superläge. Den måste ju vara mål den. Men ja, det var väl bra målvaktsaktion. Oj, ja, vi får tag i den i alla fall. Upp till Lens. Lens tar sig förbi. Lens till Vigneault. Ja. Tedenby får knappt tag i den där. Aj. Bra där. Ja, den blir icing, va? Här blir det inte. Tack, domman. Får nästan tag i den, alltså. Oj, vilken räddning. Wow. Aj, nu sätter de press på oss här. Nu sätter de press. Oj. Är det utvisning på den där? Domaren, där har du fel. Slashing. Jag tror det var datorn faktiskt. För jag var Vigneault där när det hände. Hopp. Vi vinner teckningen i alla fall. Upp här till Mili. Och så, varför inte åka lite här? Varför inte? Vi vinner pucken. Vi behåller pucken. Får tid att gå. Men ja, nu blir det 3-2 istället. Så kanske inte var så himla smart. Ja, det blir lite ofarligt skott. Upp till Mili igen. Denna gången kommer han förbi. Och till en teckning i alla fall, det är ju bra. 5 minuter kvar matchen. Men det är ju lite boxspel och sådär, så det tar lite mer tid, men... Ja, jag är nöjd med den här matchen hittills. Vi har spelat riktigt bra faktiskt. Så... vi får se. Vi kommer att kunna klättra lite grann i tabellen här nu. Nu blir det farligt. Bra där. Vigneault. De lämnar mycket ytor bakom sig här nu. Vigneault. Hansson är väl först på den, va? Amen.
tillbaka till Vignova tanken, men gick inte riktigt. Oj. Ja, det gick, det gick. Hansson med fart och skjuter mål! Wow! I boxplay. Ja. Han är bra, Hansson. Han är bra. På något sätt är han bara typ 56-ratad i det här spelet, men kolla vad han gör, vet. Wow, det är ribba in, tror jag. Såg det ut som. Ja. Ja, det ser kanon ut här faktiskt. 3-0 mot Skellefteå hemma. Det hade jag inte kunnat tänka mig faktiskt. Jag tror det skulle vara jämnare. Men ja, det är bra. Riktigt bra. Vi kollar nollan mot Skellefteå också. Det skulle vara någonting. Men det kanske blir svårt här nu. Oh, bra där. Jag menar, Skellefteå är ju liksom, deras grej är ju att de är extremt bra offensivt. Så att hålla nolla mot dem vore ju speciellt. Och ja, det får vi inte. Men 3 minuter kvar, vi borde kunna hålla det här nu. 2 mål, det får de aldrig. Kanske jag jinxar här, men jag skulle bli väldigt besviken om vi skulle släppa till 2 mål här. Ja, Mattsson. Hade du utvisning? Tripping. Tror jag. Charging. Jag ska vara ärlig, jag såg inte exakt vad som hände, men var det verkligen charging? Ja, okej, ja, jo, han går rätt. Han tar ju 8 skär där, så ja, nej, det är nog charging. Men vi förlorar tyvärr teckningen. Får vi se till att vinna tillbaka den här? Ja, det blir ganska lätt. Så. Jag vet inte om jag gillar att Lindbäck spelar powerplay, men ja, det kanske går bra. Här kommer han. Till Mili. Ah, den gick inte igenom. Kanske borde tagit ett skott själv där faktiskt. Det var ett rätt bra läge. Har vi powerplay resten av matchen eller? De ligger sist, Skellefteå. Okej, ja, det kanske inte är så dumt att vi vinner 3-0. Eller det kanske inte är så konstigt, rättare sagt. Ja, vi har typ powerplay resten av matchen. Okej, La Legia. Upp till Mili, kanske. Tillbaks. Och så till Lentz, som inte gör mål på något vis. Vilken räddning. In offside där, nej, men vi får inte tag i den heller. Eller? Ah, får stoppa honom där. Aj. Han hinner inte upp den i alla fall. Eller det gör han ju, men ja, det gör ingenting. De tar ju målvakten i boxplay. De tror verkligen på det här. Får väl döda den tron. Nej, vad dumt. Det var dumt. Jag ville ge Lindbäck den. Ja. Det är nog ingen fara, va? Ohoho, det var visst lite farligt. Men bra där, hoppa på tag i den. Mili, Lentz. Det här var dumt. Jag borde ju bara skjuta egentligen. Oj. Där ledde jag på tag. Oh, hallå eller? Ja, nu får vi nog inget mål då. Men 15 sekunder, 3 mot, eller vad säger jag, 5-3. Ja, varför inte? Lika bra att försöka trycka in ett till mål här. Kom igen nu. Pettersson. Tedenby. Åh! Vad nära. Oj! Ska man till utvisning där ju. Ja. Vi vinner matchen. 3-1. Stabil seger. Väldigt stabil. Jag skulle säga att det är den mest stabila segern på hela säsongen här. Faktiskt, visst, vi släpper in ett mål, men ja, det kommer ju i slutet. Det är liksom så här, ja, jo visst, de pressar på liksom. Det är inte så konstigt, men nej, det var ingen diskussion egentligen om vilka som skulle vinna den matchen. Nu blir det spännande. Ja, det är ganska spännande de här 3 matcherna framöver nu. Vi har Växjö
hemma, Färjestad borta och Frölunda hemma. Men först har vi Växjö, Smålands derby. Dags att visa lillebror vilka som är storebror. Och ja, det är alltid kul att möta Växjö. De är, det är lite kul för de tror ju, de tror ju att de är något egentligen. Sanningen är ju att de är ju ingenting. Så det är lite ironiskt, men ja, nej, vi ska sätta dem på plats. Visa var skåpen ska stå. Hemmaplan såklart, det är nästan olagligt att förlora en sån här match. Men nej, vi ska sätta dem på plats. Så är det. Opening face off is just seconds away. Förlorar första tekningen, men vad gör det när man vinner tillbaks pucken så här lätt? Pettersson upp till Mili. Mili till Almason. Han är på andra sidan här, men han var med på den Växjö. Okej, då får Mili agera back här lite grann, men det löser sig. Almason upp till Budker. Ja, försökte få den till Mili, men gick inte riktigt. Pettersson jobbar bra hemåt. 10 meter utanför. Det är först på den. Inte riktigt, men va? Nej. Jag vet inte alltså. Jag vill se den igen. Armbågstackling. Tveksamt alltså. Okej, ja, jo, den kanske skulle vara 5 minuter där, jag vet inte. Kommer du spela Crash Bandicoot The Wrath of Cortex på kanalen? Undrar Spyro. Vet jag inte, ja. Vänta, The Wrath of Cortex. Ja, just det, är den. Det är väl den riktiga Crash 4 egentligen. Ja, jag vet inte. Kanske. Men det är ingen som jag har tänkt så liksom. Men det kan hända, absolut. Oj, det gick ut. Ja. Men nu har vi 2 minuter boxplay som väntar. Det är, ja, lite mindre. Men det är... de är bra i powerplay i Växjö, så vi måste se till att vara ödmjuka här nu. Oj. Lindbäck. Här har vi Billings. Mili till Lindbäck! Vilket mål! Wow! Wow! Ja, det där är riktigt bra. Den passningen där. Och så, wow. Pucken går ju som på ett snöre. Alltså, det är otroligt fint. Men, 1 minut boxplay som väntar här nu. Nu gäller det att hålla tätt så vi verkligen... ja, så att det där målet inte var för ingenting, så att säga. Så där, jag är ut med pucken i zon bara. Och ner i deras zon. Så det ska se ut. Härligt. Billings. Lite farlig passning där, men det funkar. Vi skickar bara ner den. Vi behöver inte riskera någonting. Det är de som behöver göra mål. Vi är rätt nöjda så här. 30 sekunder kvar ungefär. Aj. Den studsar över. Och så skickar vi ut den sista gång. 15 sekunder kvar nu. 10. Oj, vilken chans. Bra där, Avtio. Wow! Det här var... jag vet inte om man kan kalla det indianare. Det var något annat. Men vi hade tur där. Så ja. Vi ignorar nu. Nu har vi klarat boxplayet. Aj. Den kunde man sett komma kanske. Lentz trycker dit Josefsson. Kommer vi ignorar.
försökte få iväg den till Lens igen, men ville inte riktigt. Aj, bra där. André får tag i den. Såja. Lalleja. Ah, det, han var bevakad där till Edenby. Hårt bevakad. Bra Lalleja som får tag i den pucken. Lätt innan nu. Blir väl trippad eller? Jag vet inte. Ja, ja. Det löste sig. Wow, vad var det där? Det var inte det jag försökte göra. Ja, ja. Nettinen. Nettinen tar sig förbi nästan. Jo då, jo då. Oh, han drar iväg ett skott. Inte helt ofarligt. Foppa. Foppa behåller pucken. I offensiv zon. Skickar ner den till Nettinen. Nettinen tar sig förbi och... Oj, vilka lägen. Det är närmare 2-0 än 1-1 i alla fall. Det kan man ju säga. Bra där. Oj. Han har en Artio. Skickar ut den till Foppa. Nettinen. André. Till den andra André. André Pettersson. 4 sekunder kvar. Vad ska hända? Ingenting. Nej. Ja, det var en intensiv period. Men vi kom vinnande ur den, så det är ju gött. Då är det bara att försvara 2 perioder till, eller hur? Ja, kanske inte, men det kommer bli tufft nu. De kommer trycka på rejält Växjö, så vi måste vara noggranna i våra försvarsspel och sätta dit våra chanser. André. Mili. Till Mörker. Som kommer in i zon ganska fint. Här kommer André. André skjuter, men det var väldigt öppet där alltså. Pettersson. Oh! Ja, den här första kedjan är riktigt het. De... Det gäller att se upp för dem. Vänta, var Växjö på 11:e plats? Det är ganska dåligt alltså. Vi var 5:a. Ja, men det är ju så det ska vara egentligen. Om man tänker. Växjö mot HV, ja. Fast vi kanske var lite högre då, möjligtvis. Här kommer Vigno. Till Lentz var tanken, men gick inte igenom tyvärr. Där vinner Lalleja pucken, va? Nästan i alla fall. Tackling av Tedenby. Lentz får tag i den, men skickar till en icing. Vi har 4 tittare nu. Inte jättemånga, men... Det brukar inte vara så många på de här streamsen, tyvärr. Nu ska vi se vad Vigno kan göra. Han förlorar teckningen, tyvärr. Lentz täcker skott. Viktigt. Här kommer Tedenby. Tedenby med bra fart. Tedenby till Vigno var tanken, men... Ja, vi trycker på. Vi trycker på. Kommer Lentz. Till Martinsson. Ah, det blir en dålig passning där till Ledja, men... Det går ganska bra ändå, faktiskt. Martinsson. Han har faktiskt spelat i Växjö innan. Vann väl SM-guld med dem. 1 år i alla fall. Bra där av Torp. Oj, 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 det där var läskigt. Då kommer Martinsson. Upp till Vigno. Aj, aj, aj. Vigno igen. Skickar ner till Torp. Forsberg. Snurrar runt lite grann här. Inga bekymmer, inga bekymmer. Billins till Forsberg. Och så Torp som drar iväg skott. Kunde ju blivit någonting. Vigno sätter in en tackling. Åh, oh, det där är ju... Måste ha varit flipping. Oj. Ja. Ah. Det är typiskt. Ja, jag tyckte att jag såg en flipping där uppe i anfallszonen, men... domaren såg inte den, så... Ja, det får helt enkelt...
Acceptera det. Aj, aj, aj. Farligt spel här av Torp och Billings. Men det löser sig i alla fall. Nu ska vi se vad Pettersson hittar på. Han blir av med pucken. Inte bra. Billings trycker till 16. Eller vad heter han? 16. Konstigt namn. Här kommer Torp. Aj, aj, aj. Det var onödigt. Riktigt dumt faktiskt. Billings, kan han få tag på den? Nej! Det är mål. Ja, är den där kunde gått in redan tidigare där, så ja, synd för oss, men kanske inte helt oförtjänt. Ja, ja, fjärde kedjan inne nu, va? Wessel, Lindbäck och Hansson. Lite av en allsvensk kedja kanske, kan man säga. Men de är hård. De jobbar hårt, så oj. Farligt. Ingen bra andra period av oss. Men som tur är så är det en till period kvar. Och ja. Nej, det är ju upp till bevis nu. Vi måste utnyttja, alltså vi hade rätt mycket tid i anfallszon så, men vi måste få iväg mer skott, farliga skott. Framförallt. Oj. Ingen fara, här kommer Mealy. Mealy tar sig förbi. Mealy. Ah, tyvärr kanske en passning för mycket där. Oj. Budger söker, men vills inte riktigt. Här kommer Mealy. Pettersson tar sig förbi. Pettersson. Åh. Första kedjan, som sagt. De är heta, men de gör inte så mycket mål. Måste ju inte mer mål med dem här. Kom igen nu, Pettersson. Upp till Mealy. Åh, med pucken. Oj. Ja, när vi måste komma till mer lägen. Bättre lägen. Hjalmarsson. Upp till Lenz. Pettersson nu, ganska bra ute att gå på här. Pettersson är ganska ensam. Ja, ah, den var till Vigno egentligen. Bra där, Pettersson. Till Vigno, tillbaka till Pettersson. Åh, oh, vad snyggt det hade varit. Lenz igen. Pettersson. Ah. Halva perioden kvar nu. Det börjar dra ihop sig lite här nu. Vi har inte så mycket tid kvar. Kanske dags att köra lite mer aggressiv inställning här nu. Tedenby vinner pucken här nu. Härligt. Härligt. Tedenby. Åh, vilken chans. Han brukar ju mål mot Växjö, Tedenby. Av någon anledning. Det känns så i alla fall. Oj, oj, dåligt där. Dåligt. Nu är vi nära en utvisning med här, känner jag. Oj. Bra där. Upp. Tedenby. Till Foppa. Foppa. Åh, oh, den är ju öppet mål. Tedenby försöker ta sig förbi det här, men oj, nu blir det öppet bakåt här kanske. Kjellman. Blir av med pucken. Härligt. Martinsson. Får iväg en, vet inte vad man ska kalla det här riktigt. Ja, ja, Nettinen. Tillbaka till Martinsson. André. Nej. Inte alls vad vi behövde. Bara 2 minuter kvar nu av matchen. Måste göra mål här nu. Mattsson. Blir av med pucken i ett ganska dumt läge. Wessel. Ah. Kom igen nu, Hansson.
Nej! Jag kom inte in i zon. Nu är det bara 40 sekunder kvar. Upp där nu på Mattsson. Vi tar ut målvakten nu. Hansson. Aj. Dålig pass. Men de skickar bara ut. Men först på den dock. Oj! Vad händer? Pettersson nu med friska ben. Här kommer Hansson. Tillbaka till Pettersson. Prövar ett skott. Hansson är där men det går inte in. Wow. Okej, vi tar timeout nu. Jag tror man kan ta timeout, va? Hantera lag. Ta timeout så. Får man lite mer energi på spelarna. Det är det vi behöver nu. Torp inne nu, nej. Vi kunde dra iväg ett skott. Ja. Aj. Inte bra. De spelar av tiden här nu. Ja, det är synd. Vi är ju extremt nära att få in den här med Hansson innan, men... Ja, det... Det är som det. Simon frågar, har du sett Zlatan i NHL? Ja, jo, jag tror jag såg när han var där någon och släppte de puckarna. Jag vet inte vad han gjorde riktigt. Jag såg att han var där när han spelade i USA då. Fotboll alltså. Jag får mig att jag sett det. Det var lite häftigt. Ja, jag har förlust mot Växjö. Det gäller inte hela världen, men... det är surt. Det är surt, för vi hade verkligen chans att ta dem. Men... vi får ta Färjestad borta istället. Det är också ganska... ska man säga... laddat möte. Färjestad är ju... ja, jag skulle säga att det är den största rivalen egentligen. För mig personligen då i alla fall. Färjestad, sen Linköping egentligen. Sen... ja, jag vet inte. Det känns dumt att nämna Växjö i samma mening så, men... framförallt i alla fall Färjestad och Linköping är de största rivalerna. Sen ganska långt efter kommer väl Växjö. Men ja, det är i alla fall ett viktigt möte här nu. Färjestad, Lövbergs arena, brukar koka ganska rejält. Men vi ska se till att tysta ner dem ganska snabbt här, tycker jag. Mili. Skicken är djupt. Mörker får jobba där. Ja, nästan att vi får tag i den. Gäller att vi spelar smart här nu. De vann i SM-guld Färjestad, så de är ju bra såklart. Pettersson. Som sagt, spelar säkert här nu. Inga dumma passningar. André tar sig in i zon. Ja, den där var inte helt klockren. Nygaard's had some really good moments tonight. That was one of them where he's falling, yet the play doesn't die on his stick. He keeps it moving with a good pass. Så ja. Aj. Ja, det löser sig. Det löser sig kanske. Jajamän, här kommer Vigno. Åh, den kommer in där pucken faktiskt. Framför mål. Men oj. Åh, man har varit fri där. Jag såg bara en vit tröja där borta. Vi ska se. Ja, vi drar iväg skott här. Boom. Ja, inte helt farligt. Vi behöver folk framför mål, känner jag. Men jag vet inte hur man ställer in det. Faktiskt. Så jag menar, är det en gubbe framför mål där, då kan han ju styra eller skymma eller vad som helst. Det är ganska viktigt. La Legia. Martinsson. Nu ska vi se här. Ledja igen. Rider runt där, inte helt ofarligt, men
Det är svårt att hitta in här alltså. Hoppa. Hoppa. Ajajaj, blir om pucken där, men det löser sig i alla fall. Trodde jag. Ja, ganska bra. Hoppa igen. Behåller pucken, trodde jag. Inte riktigt. Kommer de igen. Tre mot två läge nästan här, men det löser sig i alla fall. Bra, härligt. Oj, oj, oj. Farligt läge. Vi skickar ner djupt. Oj, ja, den håller sig på rätt sida glaset där. Oj. Uff, jag tror den gick in. Känns som det här rasslar i nätet nästan. Lindbäck. Lindbäck in till Hansson och den är framför målet där, men ja, det kunde varit mål, men ja, vi trycker på. Det är ju det viktigaste. Wessel som tekar nu. Amerikanen. Ja, det var ingen där riktigt, så det var en ganska dum passning. Men kanske vinner den ändå. Nej, det gör vi faktiskt inte. De får komma ur zonen i alla fall. Men ja, de kommer till och med in i våran zon. Bara några sekunder kvar nu av perioden. Oh, farlig passning. Om den har gått på andra sidan målet. Och där är perioden slut. Ja, inte helt ja, nej, de sätter press på oss. Det gör de. Men vi har mest tidiga anfall, så ser vi där. Så ja, det är en öppen match. Det kan gå lite hur som helst här faktiskt. Men det är klart, det är viktigt att få in det första målet. Det skulle vi kunna göra den här perioden kanske. Kom igen nu. Mili. Ja, den skulle gå till Pettersson egentligen, men gick inte riktigt fram. Hjalmarsson får inte till tacklingen och oj, vilken chans. Två gånger om. Wow, bra räddning. Mili. Upp till Pettersson. Pettersson. Pettersson drar iväg skott, men han har en Tompkins. Ajajaj. Jobba hem nu, jobba hem. De är farliga. Färjestad. Men Ortio är ju, alltså, vi har riktigt tur att vi har Ortio, kan jag säga. Utan honom hade vi inte tagit alls lika mycket poäng. Så jag är nöjd med honom hittills. Oj. Oh. Ajajaj. Den var inte helt lätt för Ortio att ta faktiskt. Den var ja, nej, det är ganska svårt skott. Men 1-0. Inga bekymmer. Vi behöver bara ett skitmål, sen är vi tillbaka i matchen. Vi kan väl få nu kanske snart. Om vi vinner pucken möjligtvis. De passar runt här nu, men vi löser det fint ändå. Nu ska vi se. Ajajaj. Där jag Tedenby. Det är den jag ville få fram där. Tedenby. Rider runt. Hittar ingenting. Nu då. Det är nästan trippar där. Vigno. Jag håller pucken. Oj, vilken passning. Det var ju nästan värt ett mål alltså. Men tyvärr inte. Ajajaj. Ajajaj. Åh. Nej, nu ja, nu blåser det i trea i rå, så att säga. Som de brukar sjunga. Mm. 2-0. Nu är vi helt plötsligt inte riktigt med i matchen längre, men vi ska försöka. Vi ska kämpa.
Det är mycket tid kvar liksom. Så det finns ju chans. Bra där. Det kommer Nettinen. Åh, Foppa, men åh, den är ju nästan i mål ju. Den går ju nästan in. Hjalmarsson till Nettinen. Mattsson. Prövar ett skott, men han är tät där, Tompkins. Ja. Ja, det är vi... Nej, vi kommer inte riktigt åt dem riktigt. De är täta. Vi har bättre passningseffektivitet dock. Det är lite... Det tror jag inte. Lola tekningen. Så ja. Vi får inte tag i den. Jo, då gör vi visst. Nu kommer Mealy. Han brukar ha bra fart på skridskorna. Mealy. Åh! Nästan. Fin tackling där av Frova Bödker. Här kommer Pettersson. Åh! Kanske skulle passat där. Jag vet inte. Lätt att säga efterhand, men... Nej, vi skulle behövt göra ett mål här. Oj! Farligt läge. Det är icing av det där. Ah, det var nog onödigt. Nej, vi har inte kontroll på matchen alls. De gör lite som de vill. Tyvärr. Ja. En period kvar i alla fall. Det är ju... Det är väl positivt, antar jag. Tur det inte var fotboll, för det hade varit över nu. Andra halvlek, liksom. Bra vid Almasson, men de behåller pucken ändå. Orkar ju ta den, såklart. Aj, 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 aj. Dålig passning. Väldigt dålig passning. Oj, den räddningen är... Extremt bra. Ja, ja. Nu ska vi se. Bödker, han har inte synt så mycket i den här matchen. Här kommer han i alla fall. Bödker! Ah. Det går nog lite mycket solo just nu. Det känns så. Samtidigt. Ja, det är ju blir snyggt när man väljer mål. Kom igen nu. Mealy. Ja. Ah. Hjalmarsson. André prövar skott, men det går utanför. Okej. Bra där av Mealy som vinner tillbaka pucken. Viktigt. Här kommer Pettersson. André prövar ett skott, men det gick inte in tyvärr. Bödker! Ah, hade behövt vara mål. Faktiskt. Oj! Pettersson vinner tillbaka sen i alla fall. Upp till Mealy. Mealy. Ah, tappar pucken här, men... Behåller den inom laget i alla fall. Pang! Oh, den var inte helt dum. Pettersson. Aj, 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 aj. Nej, så får man inte göra. Pressar vi hårt här, men det funkar ganska bra. Än så länge i alla fall, men det här blir 3-0. Ejdsell. Han gick ju från HV till Färjestad för några år sedan. Så får han göra mål nu. Var ju lite dumt. Här kommer Vigno i alla fall, pröva skott, men han är tät, deras målvakt. Faktiskt. Ja, det var inte Tedenby egentligen. Får inte tag i pucken. De är bra Färjestad. Ja, ja, Tedenby. Ja, åker ju rätt in i honom. Då gör man inte mål. Offside. Ja, nej, det här var ingen bra match alls alltså.
De får ju matchen precis dit de vill ha den egentligen. 3-0 liksom. Då är det tufft. Men det är synd att vi inte kan göra ett enda mål. Det är, det är dumt. Dåligt. Ingen utvisning i alla fall. Det är ju bra. Antar jag. Nu ska vi se. Foppa. Ah, helt stängt där ju. Där var hon tät i alla fall. En minut kvar nu. Ja. Ah. Kom igen, du är pro. Du är pro, skriver Spyro. Jag vet inte. Känns inte så just nu, men... ett mål vore ju skönt. Kom igen. Mattsson tar, får tag i den, va? Aj. Vad är det som händer? Där kanske är Mattsson. Det blir en tekning i alla fall. Vi tar målvakten. Vi lika bra försöka liksom. 30 sekunder. Nu kör vi. Vessel. Jäderlinan inne nu. Kanske inte är så himla smart. Det är lite blandat. Milje med också. Aj. Man missar den. Bra där. Av Vessel. Här kommer han. Vessel söker skjuta, men vill inte riktigt. Mili tillbaka till Vessel som skjuter, men den är inte över linjen. Ja, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Det måste ju vara mål här. Så ja. Dåligt skott. Och så tappar vi pucken också. Nej. Ingen bra match alls. Men det blir en match till. Sen får jag ge mig. Vilken position är vi på just nu? Hur många poäng har vi? Vi måste ha sjunkit lite nu, va? Sjätte plats, 20 poäng. Ja, det är slutspel i alla fall. Men kan man inte kolla? Jo, så. Timrå leder på 27 poäng. Så det är ju 7 poäng upp till serieledning. Inte jättefarligt, men samtidigt är det ju... Hur många poäng är det ner till kval till exempel? Då är det ju... Ja, det är 10 poäng. Men det är ju... Ja. Rögle har ju 18 poäng och de ligger 10 liksom. Så det är jämnt. Det får man ju säga. Nej, men vi behöver 3 poäng. Så är det. Med 20 poäng på 12 matcher, det får man ändå... Det är bättre än HVs snitt just nu i alla fall, IRL. Så det får man ju vara nöjd med. Ja, nu är det dags. Frölunda hemma. Det är... ja. Det är alltid kul. Särskilt när HV vinner. Och det ska vi väl se till att de gör idag. Det tycker jag. Vi ska... ja, vi ska sätta dit göteborgarna. Så är det. De brukar ju bli rätt kaxiga när de vinner, men... nej, de ska inte få chansen att bli kaxiga idag. Så kan jag säga. De har nya tröjor, ser jag. Frölunda. Ja, nu kör vi. Första linan inne, tomkast. Ja, det är utvisning direkt på Frölunda. Inte Frölunda, Indians längre, utan Frölunda Hockey Club bara. Jag fick ju ta bort Indianer nu. Jag tror det var inför det här året faktiskt. Men ja, så är det. Härligt, vi vinner teckningen där i powerplay direkt. Hoppa till Aledja, tillbaks till Foppa. Bra skott där, varför inte? Tedenby. Ah, dumt. Hade vi varit kvar någon där framför kassen, hade det kunnat vara mål där, men det var det inte.
Aj, aj, aj. Dumt där att släppa till dig i powerplay. Nu ska vi se, La Legia. Till Foppa, till Bödker. Ganska tätt här i mittzon, men ska vi kunna bryta loss det här, va? Vigno. Till Tedenby var tanken, men ja, det vill sig inte riktigt. Jag får ut pucken. Foppa. Till La Legia. Till Tedenby. Nu ska han hitta på. Tedenby skickar iväg skott på backhand, men ja, en tekning i alla fall. Kom väl andra powerplay-formationen in, antar jag. Jajamän. Då ska vi se. André Pettersson prövar skott. Varför inte? Lika bra att testa. Förlora tekningen där tyvärr, men ja, de får ut pucken. 30 sekunder kvar, inte jättemycket, men tid för ett till. En chans till kanske. Pettersson. Ja, dåligt. André får tag i den i alla fall, men tacklar där. Inte bra. Mili. Till André. Ja, det var mycket folk där. Lenz. Pettersson. Nu kom Frölunda spelaren in igen där, ja, just det. Oj, nu går vi två på samma snubbar. Oj, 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 oj! Det var inte helt dumt. André får tag i pucken. Aj, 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 aj. Inte bra. Aj, aj, aj. Farligt. Lindbäck. Får ut den i egen zon i alla fall. Här kommer Mili. Nu åker ner i anfallszon. Ah. Oj. Oj, nu kommer de två mot ett. Uff. Oj. Oj, vilken räddning. Utvisning också, men Gunnarsson tar den. Ja, det är Gunnar i mål idag. Jaha. Han kanske började vila Ortio. Han har spelat varenda match hittills. Lindbäck åker ut för slashing. Ja. Ja, de fick lite väl mycket press på oss där, så fick bli en utvisning. Martinsson. På Vigno. Vi snurrar runt lite där, men det gick inte helt klockrent. Det får vi väl tag i, eller? Jajamän, Hjalmarsson. Skickar iväg den. Foppa i boxplay. Känns lite skumt, men varför inte? Härligt där av Martinsson, och vi får tag i pucken. Ja då. Snart en minut kvar. Bra där. Kom inte ens in i mittzon ju. Ja, nu är de inne i våran zon, bara för det. Oj. Oh, den var farlig. Louis Eriksson där. Gamle NHL-spelaren. Kommer till Frölunda i år faktiskt. Oj, eller ja, förra året då. 2022. Aj, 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 Martinsson. Där tappar vi honom. Uff, han tar den Gunnar. Han är stabil Gunnar ändå faktiskt. Oj, Martinsson. Hjalmarsson. Lite farligt spelat där, men funkar väl. Tedenby. Ja, vi tar det lite lugnt här faktiskt. Väntar ut. Han som kommer. Oj, nej, nej, nej. Uff. Farligt. Nu är vi fulltaliga i alla fall. Så, ja, Lindbäck här nu. Härligt, direkt från utvisningsbåset. Ska han göra mål igen som förra, matchen? Jag vet inte, kanske inte. Pröva Torp. Pröva skott där från Torp. Oj. Ah. Nästan. Kommer Torp. Mattsson. Upp på Forsberg som prövar skott, men ja, det blir teckning i alla fall. Det får man ta.
Då har vi första linan i det här nu. Det kan bli bra, det kan bli dåligt, vem vet. Men troligtvis bra. Pettersson. Pettersson. Oj! Vilket mål! Backhand i krysset. Ja. Ja, men det är det man förväntar sig från en sån här spelare, André Pettersson. Han är ju en målgörare, så är det ju. En målskytt. Ja, det är vackert. Och viktigt framförallt. Första målet. Nu vinner de tekning bara för det, men det gör väl ingenting, eller? Nej! Onödig utvisning. Han tar en Gunnarsson, härligt. Men det blir 2 minuter på... Är det Migli? Jajamän. Ja, synd. Men vi har klarat ett bock på innan den här matchen, så... Eller har vi det? Det stod där, tror jag. Men ja, vi får se. Vi ska kämpa på. Wessel. Ut ur zonen. Härligt, härligt. Fast vi får inte tag i den tyvärr. Det blir bra det där ju. Det blir riktigt bra. Nu kommer Wessel här nu. Han har bra fart, Wessel. Han har riktigt bra fart. Wessel gör också mål i boxplay. Eller vad säger jag, i krysset. Men också i boxplay. Ja, det är... Wow. Vilket mål, säger jag bara. Vilket mål. Jag vet inte vilket som är snyggast. Om det är Petterssons eller om det är Wessels, men... båda är ju rightar och sätter upp den här i krysset. Så, ja, det är nästan identiskt mål, fast inte riktigt. Ja. Perfekt start på matchen. Eller start på... Ja, jo, i första perioden här. Nu kommer Lentz. I boxplay fortfarande. Oj, nu ska vi se här. Nu blir det öppet här. Blir öppet, fast Torp får en klubba på den pucken och kan till och med skicka ut den. 1 minut kvar nu. Ja, de får finna någon zon här nu, men ja, Gunnar har ju den såklart. 2 minuter kvar av första perioden. Jag tror vi kommer klara det här nu utan att släppa in mål. Det är väl några minuter kvar, men... Eller det är väl typ några sekunder kvar, typ 40 eller något. Det ska vi väl kunna lösa. Hjalmarsson. Upp på Tedenby. Tedenby tar sig förbi. Tedenby är fri och skjuter, men... ja, kom lite ur läge där. Oj. Oh, vilket skott och vilken räddning framförallt. Ja, viktigt. Nu ska vi se här, nu kommer den ut någon. Ja, där är precis, men det är lite för sent. Oh, nej, den var till Mil igen, skitsamma. Tiden blir snabb, han är inne i upp den. Där, ja. Kanske till och med hinna upp och gör mål här nu, Tedenby. Tedenby! Oj! Vilket mål! 3 riktigt snygga mål här i första perioden. Oj, oj, oj. Pettersson. Wessel. Tedenby. Ja, det är... ja. Ja, det är snyggt. Så han trycker sig förbi där. Och... ja. Sätter den i nätet. Ja. Gött. Helt okej, första period. Nej, men vi är ju större än dem, helt enkelt. Vi sköljer över dem. Så det är gött att se. Härligt, vinner första tekningen här nu i andra perioden. Och... aj, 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 det där var inte så bra. Men... hinner väl upp den. En utvisning där igen. Oj. Ja, det blir ingen utvisning, men... 3 står det på tavlan. Lite dumt. Onödigt. Släppa in dem i matchen så här tidigt. Men ja, det löser sig nog.
Ni får nästan med sig den där, men inte riktigt. Frågan är om inte Tedenby borde spela istället för Bödker. Jag vet inte, det känns som att Bödker inte tillförs jättemycket i första formationen här. Eller ska han göra mål nu kanske? Ska han göra mål nu? Nej, det gör han inte. Nej, det är, han lär inte spela nästa stream i första formationen. Faktiskt. Bra där, Mili. Bra där, vi håller honom på utsidan. Riktigt bra, nu kommer Bödker. Bödker är ganska snabb, Bödker. Och skickar upp den där, men... Ja, nej, krysset var upptaget. Så ja. Härligt, Martinsson. Laleggia. Lenz, som har spelat i Frölunda tidigare här, men nu kommer han fri och har med sig Pettersson, men det går inte förbi första försvararen. Bra där av Martinsson som satt in en tackling. Kommer Laleggia. Laleggia, oj oj oj. Och här kommer Tedenby. Ja, det gick inte en andra gång där. Det var nära. Nej, det var inte riktigt nära. Gäller att om man ska försöka på en sån, då måste man ju verkligen vara fri typ. Eller ja, det måste ju, han måste ju gå all in på det. Försvararen. Aj, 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 för pucken är mitt som på blå linjen. Aj, aj, aj. Stolt träff. Skojar du då, man? Är det verkligen, är det värt en utvisning? Jag vet inte alltså, jag vet inte. Känns billig, men ja, jag lyfte hans klubbar, han hade ju inte pucken. Ja, jag vet inte. Oj! Nej, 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 ut med pucken, så. Inga risker här nu. Oj, aj, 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 nu blir det 2-1, nu blir det 2-1. Oj! Aj, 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 aj. Oh, vad onödigt. Att vi ens tar den utvisningen är onödigt alltså. 3-2. Det gäller att vi börjar hitta tillbaka nu till vårt spel i första perioden, känner jag. Jag menar, visst, vi var inte jättebra första perioden, men vi gjorde ju mål. Framförallt så släppte vi inte in mål. Oj. Uff, viktigt här. Nu ska vi se, Hjalmarsson. Upp till Foppa. Foppa tar sig förbi. Foppa tar sig förbi och skjuter över. Eller om det var det kan vara en räddning, jag vet faktiskt inte. Pang. Hjalmarsson skickar vidare till André. Foppa till Mattsson. Ska bara få ner den djupt. Härlig tackling. En till härlig tackling, men där är perioden slut. Inte vad man ska säga om den här perioden riktigt. Vi är lite sisådär, men ja. Vi har i alla fall 3-2 inför sista här nu. Det är... Man får vara nöjd med det. Ett målsledning liksom. Det ska man kunna hålla här nu, tycker jag. Till och med utöka kanske. Aj, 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 aj. Hjalmarsson går bort sig och ju... Farligt. Hon tänds ut ur zon här nu. Nu blir det farligt här. Bra där. Upp till Pettersson. Ja, vi får ner den i alla fall. Men får inte tag i den tyvärr. Bra där. Fysiskt spel. Sådär ja, ner till Hjalmarsson. Hjalmarsson. Mili. Försökte få iväg den passningen, men jag vet inte vad som hände riktigt. Aj, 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 aj. Bra hemjobb där.
Upp nu. Aj, oh, det gick bra. Nu ska vi se, nu vill de byta här tror jag. Upp på den kanten då. Pettersson till Lentz. Han har med sig Vigneault. Oj! Härligt. Viktigt. Vi vill inte släppa in Frölunda i den här matchen utan... Ja, det var viktigt att vi fick in det här fjärde målet. 4-2. Det är mycket bättre än 3-2. Mm. Gött. Ska vi ha 50 kanske? Ettan kom, tvåan kom, trean kom, fyran kom, femman kommer så småningom kanske. Om vi har tur. Oj. Ja, den såg till och med jag att det var. Han åkte från ena kortsidan, eller från ena långsidan till den andra. Ja. Eller 11, har jag provat charging. Jaha. Det uppfattar inte jag riktigt. Vänta lite bara. Så där, då kör vi igen. Ja, ja, det blir boxplay i alla fall. Vi får ju försöka hålla det här nu. Vi har ju två målsledning just nu, så det blev ett ganska viktigt mål som vi gjorde där innan. Får man ju ändå säga. Härligt där av La Leggia, men tyvärr kommer de in här nu. Nu gäller det att vi är med här. Wow, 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 vi gick rakt igenom Billings. La Leggia. Hansson. Till Mattsson som prövar ett skott. Varför inte? Kanske kunde lura målvakten här lite. Ah, försökte tackla där. Kommer de 3-3 ungefär. Men det blir ingen fara. Wow, vad händer? Har jag pucken? Tydligen. Ah, jag får inte tag i den. Är det en till utvisning? Aj, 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 aj. Ah, det där är ju inte bra alltså. Lätt innan. Det där är verkligen inte bra. Wessel tekar, viktig tekning nu. Aj, aj, aj. Ut med pucken, nej. Oh, vilken räddning. Jag tror den tar på Gunnar. Ah. Sökte täcka den passningen till Eriksson, men den den gick igenom den passningen. Så är det. Då har vi fortfarande nästan 2 minuters boxplay. Ja, nu blev det inte så roligt längre. Aj, aj, aj. Hjalmarsson måste få ut den pucken. Så. Hur gäller att vi jobbar hem nu här alltså. Så ja. Och så ut. De får inte få tryck i våran zon, för då blir det farligt alltså. Hur man vrider och vänder på det. Där ja. Nej, jag ville ha den på Lindbäck. Skitans. Oh, bra där. Ja, vi håller den. Jag känner inte att vi har bråttom så. Vi måste bara se till att vi inte släpper in mål här nu. Väldigt viktigt. Så ja. Och den går hela vägen ner. Perfekt. Torptrycker till. Härligt. Och där får vi ner pucken. And he takes the pass. Härligt. Nej, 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 Mattsson. Så ja. 20 sekunder kvar nu av powerplayet. Torp får tag i pucken. Tedenby försöker få iväg den, men där kommer den ut i zon. Åh, om jag hade väntat lite på honom där på nätinan. Hade kunnat bli ett väldigt snyggt mål här. Forsberg vinner tillbaka pucken. Ah, men blir av med den direkt. Den får vi tag på där, ja, härligt. 5 minuter kvar nu av perioden. Här kommer Mattsson.
Det är om pucken Borg man får tag i den. Och där kommer Mattsson igen. Mattsson! Åh, försökte göra likadant där med backhand. Men jag fick inte... Det gick lite för långsamt. 4 minuter kvar. Jag tror vi håller det här, va? Jag tror vi fixar det här. Aj! Nu gäller det att jobba hem. Martinsson. Nej, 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 nej. Ohoho, vilken passning. Vilken passning jag lägger. Det var farligt. Ah, den var venad till Mili. Nu får han pucken. Pettersson. Mili får tillbaka den. Måste döda tid här nu. Bödker. Tillbaka till Mili. Mili skjuter mål! Wow. Oerhört viktigt mål. Ännu viktigare än när vi gjorde 4-2. Det här är ju... Nu punkterar vi matchen. Ja. Härligt. Otto undrar när Zelda kommer. Jag menar... Jag tror att menar... Fala Princess... Del 46 eller vad... Nej, del 47 är det ju som ska komma. Ah, shit. Han har ingen målvakt nu. Jag vet inte riktigt. Jag har inte spelat in den här, men... Den borde komma snart. Nu ska vi se här. Härligt, Tedenby. Härligt. Nej, vi får inte ut den. Åh, Lens. Ja, och nu är det avgjort. Gött. Ja, det är alltid kul att vinna mot Frölunda, det måste jag säga. Det är... Ja, det är skönt. Det är skönt. Så ja, ska vi ha till mål. Vigno. Fått in den riktigt där. Ja. Nej, det är över. Ja, men gött. 6-3. Hyfsat stabilt. Vi... Stabilt och stabilt. Vi löser det. Framförallt så... Ja, de leder skotten och sådär, men det... Det är skitsamma, det är skitsamma. Vi vinner då. Och då kanske vi går upp några positioner möjligtvis. Det är ju tätt i tabellen här. Vi kan ju ta en titt. Ja, vi ligger fortfarande sexa, men... Ja, nej. Men ja, det är klart... Det var viktigt att ta poäng mot Frölunda framförallt. Luleå... Ja, de är ganska långt ner här, men ja, det är ju lite av en 6-poängsmatch mot Luleå. Den är viktig sen nästa gång vi ska spela. Men nu är det dags att avsluta, så tack så mycket för att ni kollat i nästa avsnitt. Eller nästa stream då, så är det dags att... Ja, egentligen bara fortsätta. Vi har ju 13 matcher nu. Kanske blir 6 matcher per stream, jag vet inte. Vi får se. Eller jag har ju spelat 7 idag, fast den ena såg ni inte. Så ja, jag vet inte. Vi får se. Men ja, om ni gillar streamen så bara en like. Så ses vi i nästa stream eller video. Hej då!